Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gav runt oss och pratade om Babylon. Han kallas Mr. Shh. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är rock. Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Han är från Lund, Göteborg och till Söderman. Han är din räddare i nöden hand. Han är din högra hand. Han är honom och räddat din nöden man. Och där börjar vår saga. Lantet tog som fot så han populär. Men han var speciell och de var likadana. Så vissa snackar skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rean. Kommer crewen och skrek typ. Kolla där rean. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp över en buss, de var hackig här. Men det var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så var duckade kulen med kuddebytten. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Är. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer han att klara det. Idiot. Han är bort. Han är där. Han är Mr. Cool. Han backar nu faller han ner. Men han greppar tag i en visade på det stora jävla ur på väggen. Och gänger den nedåt till kvart över tre. Men det kommer vängarna stora den svapar nu skjuter mot gänget. Sitta på nära öga. Nu ska nog jävla röras. Spring eller dra. Fram. Ingen är kvar. Han är en cool kille med solbriller på Roskilde. Tjejer, tjejer. Han är player, player. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick med Snook. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tryckekeps. Ta av dig din tryckekeps. Yes. Ta av dig din tryckekeps. Mr. Cool säger ta av dig din tryckekeps. För jag vill att ta av dig din tryckekeps.